Det får deg litt innimellom her, da. Prøv å gå litt lenger bak, da. Så jeg finnen på den. Ja, vær forsiktig. Kan det gå filmen så lenge her da? Ja. Og der hoppet den borti der også. Det er ikke det. Å, men bare. Det er jo det. I til og med. Det er stoppet. Det er stoppet.
på det här. Jag har fått 10 kilo. Oj, oj, oj. Är det rekord för dig själv eller? Nej, ja, det blir väl 11 kilo. Åh, se på det här, hä? Flott. Se på det här. Ja. Det är hofisk. Har du sovbandet, Mölle? Åh, ja. Flott. Ska vi släppa nu? Ska vi se vad han gör? Ja, du har löst det. Bra. Tack för dig. Tack ska du ha.